Detta är Ruben och den andra där är Fille. Tyvärr så ses de mig så ofta som de ville. För den ena bor i Askim och den andra bor i Mora. Trots avstånden går deras vänskap inte att förlora. De snackar över luren, delar med sig av vad som hänt. Om nytt och gammalt och någon pinsam incident. Så om du vill ha något som får dig att må toppen, så har du här ett avsnitt av Gosiga podden. Tjena tjena, det här är Ruben Täpptorp och den andra killen, Filip Kullenberg. Hej. Ja, goddag Filip, hur mår du? Jag mår bra. Mår du det alltså? Mår du det alltså? Ja, hur mår du själv då Ruben? Jag mår som en spurt i vågornas sken. Okej. ifall du ville veta, det är så jag mår. Och det är alltså positivt, eller? Ja, det får jag väl ändå påstå. Jag är inte sjuk. Och det är väl bra för att vara sån här tid på året. Väldigt bra. Måste jag kolla. Ja. Mm. Vad ska vi prata om idag, Filip? Vi ska prata om många roliga saker. Stämmer. Och vi ska utmana varandra på årets svåraste superquiz. Ja, nej. En kamp mot döden. Ja. Två starka män, men någon av dem ska vara den starkaste. vi har alltså 7 frågor var. Ja. Och sen den som får mest rätt på den andras frågor vinner. Ja. Därför har jag tagit svåra frågor som inte går att svara rätt. Alltså mina är ändå så här. Mina är ändå helt okej liksom. De är inte så svåra tror jag. Jag tror fan. Ja, du kan typ hälften alltså garanterat tror jag. Om du bara tänker lite. Ja, nice. Men skit i det. Nu ska du börja med din recap. Kör nu. Det har varit jul. Och jag har firat jul. Så det är kul. Jag fick mycket näsigare presenter än vad jag trodde. Så det var skojigt. Jag trodde inte jag skulle få någonting typ. Så det var kul. Jag fick en snygg tröja. Eller en PewDiePie merch tröja med min brorsa. Och så fick jag en telefon. Det var topp 2 liksom. De var nice. Sen har jag bara varit i stugan och slappat typ. Jag har inte gjort så mycket annars. Jag har typ tagit hand. Jag har rensat lite trädgården och sånt. Men det är den då. Mm. Ja, jag har ätit jävligt mycket och det är gott. Ja. Vi fick både tomtemor och tomten kom till oss. Så det var ju så här fucking dubbeltrubbel. Oj, oj, oj. Det var asnice. Ja, det var jättelyxigt. Fantastiskt. Ja, det var fantastik. Mycket fantastik. Ja, då är det alltså slut då. Ja. Men Fille, då förstår väl du att du börjar nu? Ja, det har ju varit julafton. Ifall inte visste det. Så alltså, har det? I måndags då var vi alltså, jag var hemma då. Jag fick massa paket och sånt, kom lite släktingar och så. Käka mat. Det var kul. Ja. Trevligt alltså. Sen i tisdags, vad gjorde jag i tisdags? Jag var ute och sprang, tror jag. Jag gjorde inte så mycket i tisdags, tror jag. Du var med oss, var du? Det var jag, fan. Nej, var det tisdags? Jo. Ja, det tror jag. Dagen efter jul var det med oss. Ja, jag var... Nej, jo. Ja, men skit i det. Jag var kanske mer, jag minns inte. Nej. Ja, skit i. Sen var jag med mina kusiner på onsdagen. Nej, det var jag inte. På torsdag. Det är bra. På torsdag så jobbade jag. På Volvo, på torsdag. Mm. Och sen på kvällen så var jag med mina kusiner. Okej. Okay. Vi körde sån här, vad heter det? Vi var på något ställe som heter Prison Island typ, och då skulle man göra massa uppdrag. Slut. Fuck. Min fuck. Nej, men du kan avsluta ifall du vill. Okej, okay. Vi var på Prison Island då. Det var typ fångarna på fortet. Så vi hade typ 2 timmar på oss och någonting. Och gör så många celler som möjligt typ. Ej, fan fett. Så var vi 2 lag då. Och så klart vann ju mitt lag. För jag var ju så himla duktig. Ja. Det kan jag tänka mig, Filip. Du som är duktigast av dem alla. Ja. Snyggast av dem alla. Ståtligast av dem alla. Precis. Sen i fredags så jobbade jag också. Det var roligt. Oj, vad ska jag. Och så var jag hemma. Då var jag hemma som en kusiner också. Och träffade min minikusin också.
Man har vanliga kusiner som man har minikusiner. Ja, det är minikusiner som är ja, så här liten ungefär. Som in. Ah, okej, okay, då så. Ungefär så. Så här. Ja, ah, okej. Okay. Okej. Okay. Så liten. Så ja, exakt så. Ja, ah, okej, okay, då så. Precis så liten. Jag glömde säga det. Jag var hos mina kusiner på pappas sida. Och, eller basically så var det hela pappas sida som vi firade med. Ja. Och det var skoj. Nice. Och för dem, vi har inte, eller i och för sig så firade med dem. Inte förra året, men året dessförinnan. Men annars brukar vi inte fira med dem, så det var skoj. Mm. Ska vi köra igång? Okej. Ja, men då, jag tänkte säga det. Vi vill dra igång med frågorna. Ja, vi kör direkt. Vem börjar fråga? Jag kan börja fråga. Okej. Filip, vill du veta en sak? Nej. Eller ja. Kanske. Ja. Är det en ledtråd? Vi... Ja, nästan. Vi bor i Sverige, ja. Eller hur? Ja. Och det är en del av Europa, ja. Eller hur? Ja. Och vill du veta en till sak? Ja. Att i Europa varje år så hålls det en musiktävling som heter Eurovision Song Contest, eller hur? Ja. Ja. Vill du veta en till sak, Filip? Ja. Varje år så är det någon som vinner, ja, okay. Den tävlingen. Ja, okej. Okay. Och då vill jag veta vem, vilket land som vann den tävlingen i år. Och jag har 4 alternativ till dig här, Filip. Okej. Okay. Var det Sverige, Frankrike, Israel eller Grekland? Sverige, Frankrike, Israel eller Grekland? Ja. Åh, oh, fuck. Jag tänkte att jag kunde det här först, men det var fan förra året jag tänkte på, tror jag. Vad tänkte du på? Jag tänkte på andra portugisen. Ja. Vänta, jag kom på att jag fact-checkar inte min... Jag skjuter... jag tror detta. Men det måste ha varit förra året då. Jag vet inte om jag kollar på Eurovision nu. Okej, okay, jo men jag hade rätt. Jag visste vem det var. Okej. Okay. Det är så här, jag har sagt fel till dig. Jag skulle bara dubbelkolla så att inte... Vem fan vann Melodifestivalen? Det var ju Benjamin Ingrosso. Ja just det, han vann ju inte. Jag tänkte ha det som en fråga. Men sen tänkte jag att det var för obvious vem det var som vann Melodifestivalen. Men tydligen inte. Nej. Då säger jag, det var säkert Grekland som man säger. Das Grekenlanden? Ja. Låser du in ditt svar? Ja, kuchik. Så. Kuchik? Nej, det var tyvärr fel. Ja, jag såg det. Det var ju Frankrike. Det... Nej, det var inte Italien. Finland. Nej, det var Israel. Israel, fuck. Vad hade de för jävla... Vad hade de för jävla pisslåt? De hade den här... Det var ju en... en lite mullig tjej som typ var en kyckling. Och så sjöng hon, den här Toy heter den. Ja, oh, just det. Ja. Ja, oh, just det. Men Grekland var väl hon som kom två var väl grek, tror jag. Hon som... ingen aning. För det var någon låt som var så här jättepoppis, alla bara, den kommer vinna. Men den kom två. Oh. Och då blev alla lack, typ. Okej, okay, ja, jag vet inte. Jag bryr mig inte riktigt. Nej, jag märker det. Oh. Ja. 0 rätt, mm, tar jag. Ja. Sämst är du. Ja. Jag har inte mer rätt än dig, men ändå är du sämst. Ja. Ja, vill du svara på en fråga, Ruma? Ja, tack. Okej. Okay. Mm. Vi bor ju i Sverige. Det visste du, ja, kanske. Det sa du förut, ja, tror jag. Ja, det sa jag. Och det är ju en del av Europa. Men det har inget... Gör med denna frågan helt enkelt. Nej. Okej, okay. Min fråga är... Hej, hur mår du? Nej, jag skojar. Nej, men som du vet, du har röstat i år. Det har varit val i år. Ja. Och det största partiet, du vet vilka det är. Vilka det är? Socialdemokraterna. Ja, och de har varit det i typ 1000 år. Ja. Enligt forskare har de varit det i 1002 år. Men de två första åren så räknar man inte riktigt hur man har. Ja, så är det. Ja. Och då är min fråga då. Hur många procent av rösterna fick Socialdemokraterna?
Jag tänkte ta en sån här, alltså någon, något med valet i år, men jag kom inte på någonting. Shit, hur långt ifrån får jag vara? En procent. En procent menar jag, ja. Ja, en alltså, procent fan, enhet, ja. Annars... Nej, de har ju inte mycket, alltså. Nej, men hur mycket de har... Kanske 12 000 procent? Nej. Nej, alltså jag vet ju, alltså alla de där tre stora rackarna, de ligger ju runt 20. Okej. Och socialdemokraterna, fast jag, vänta, hur mycket de fick i valet, eller hur mycket de har just nu? För jag har för mig att de var uppe i över 30 nyligen, så här, alltså det gick ja, alltså vad de fick i valet. Okej. Då säger jag 28%. Oh. Och catching. Du jag catchingar. Har slängt in 28,26. Nej, jag skojar. 28,26 är rätt. Oj. Jävlar, du var asnära ju. Det var asbra. Aj, aj, aj. Ja, nu har du säkert varit inne på din telefon och googlat upp det här svaret. jag har googlat det. Nej, jag gubb-googlade bara. Ja, men det är lugnt. Det får man göra. Det får man göra, okej. Ja, ett rätt. Ja. Ha! Jag har mer än en miljoners miljarders mer... Gånger mer rätt än vad du har, Filip. Sluta då. Ja, okej. Filip, vill du veta en sak? Nej, eller ja. Vi bor i Sverige, eller hur? Ja. Och det är en del av Europa, eller hur? Ja. Och det är en del av världen, eller hur? Ja, typ. Ja, och världen hade en stor turnering i somras. En så kallad sparka boll. Fotbollturnering hade den i somras. Ja. Och då är det såklart ett lag som måste vara bäst. Ja. Och det antar jag att du vet vilket det var. Det var... Ja, det var Frankrike. Ja, det var Frankrike. Ja. Och de mötte alltså Kroatien i finalen. Ja. Vad blev då ställningen i denna final? Du får inga svarsalternativ, för jag känner att det här är sånt du kan. Oh! Det var ganska många mål, tror jag. Ja, inga kommentarer från Ruben och Strutt. Ruben och Strutt is no kommentarer, of course. Jag tänker på Frankrikes match mot Argentina kanske. För då blev det jävligt många mål. Då blev det typ 5-2 eller någonting. Ja, just det. Ja, den fast var inte den väldigt jämn den matchen. Jo, den var ganska hyfsat jämn, men det blev många mål som fan. Ja, okej. Okay. Det känns som att Frankrike gjorde typ 3 mål. Kroatien gjorde ju 1 mål i alla fall. Det minns jag. Okej. Jag tror att jag minns det i alla fall. Det känns som att jag minns det. Det känns som att jag minns det, men det är bra. Jag gissar på 3-1. 3-1? Ja. Du, cashingar du det? Ja, ktju. Alltså det blev ju 3-1, men båda lagen fick varsitt mål till också. Så det var 4-2. Nej! För grejen var, alltså, det var ju typ rätt att Kroatien fick ett mål. För de fick ett mål fram till typ sista. Jag kollade på så här highlight när jag skulle kolla på resultatet. Ja. Då blev jag påminn att Kroatien fick ju ett bajsmål. När målvakten failade på att kasta ut bollen så gjorde en kroat ett mål i sista sekunden. Ja, just det. Mm. Ah. Men det blev 4-2. Fuck. Så fuck. Fan, jag trodde du skulle kunna den här filmen. Nej. Tror du det visst? Nej. Förresten, hur gick det med ditt betta? Du bettade ju med din pappa och hans kompisar. Hur gick det med det? Nej, pappa och hans jobb var det. Ah. Jag vann ju gruppspelet. Ja. Ah. Så då vann jag ju massa pengar typ. Aj, aj, aj. Men sen losade jag i... Ja. Jag vet inte, jag kom ganska ändå... högt igår. Jag kom ändå typ såhär 3 eller någonting. Det är ändå fett. Ja, det var ganska nice. Det var roligt faktiskt. Ja, och att vinna gruppspelet är ju också... Det är ju soft. Ja. Fett med cash, alltså. Mm. Ja, Fille, kan jag få en till fråga? Ja. Ruben, vi bor ju i Sverige. Eller ja. Det är inte alla i hela världen som bor i Sverige.
Det finns även vissa som bor utanför Sverige. Ja. I till exempel USA. Ja. Och där finns det en snubbe som heter Jeff Bezos. Vet du vem det är? Nej. Nej, du vet inte det. Nej, du vet inte. Nej, det är ju otur för dig. Men nej, jag skojar. Är det en komiker? Det är världens rikaste människa, Ruben. Vad sa du? Han är världens rikaste. Technical issues här verkar det som. Fille, jag hör inte dig. Ja, men lagg i hålet. Ja, då får jag väl underhålla podden lite. Jag heter alltså Ruben Teftorp. Hör du mig inte fortfarande seriöst? Och min kära kollega Filip Kullenberg pratar kanske också med just nu. Men ja. Får se hur det går. Hallå? Hallå, hör du mig Filip? Ja, jag hörde hela tiden. Ja, har du hört mig hela tiden? Ja. Hörde du när jag pratade med våra... Ja, med våra kära tittar. Ja, vad bra. Okej. Ja, vad bra. Vi fortsätter nu då. Ja. Han är världens rikaste person, Ruben. Jaha, är det han som äger Amazon? Ja. Men då är frågan, hur rik är han? Jag vill ha svaret till i dollars. För han är från USA och då vill jag ha dollars. Hur många dollars har han? Hur många sådana här S med streck på honom? Hur många S med streck han har? Oj. Ja. Han har ju bara ett S med streck, men han har massa siffror framför det. Ja, bakom. Bakom det menar jag. fan, hur rik? Det var fan en bra fråga. Hur långt ifrån får jag vara? Det märker vi. Ja. Du svarar och så bedömer jag sen om du har rätt eller inte. Ja, tittarna får bedöma. Nej, det får de inte. Jag har inget att säga. Jag är en halv dollars ifrån. Och så är det fel. Ja, är du 100 dollars ungefär? Så, okej, okay, låter bra. Då är det mycket pengar, Filip. 100 dollars. Ja. Nej, men jag säger... jag vet ju att Apple blev det första trillion dollar company i år. Så det kanske hjälper mig lite. Då säger jag kanske typ en fjärdedel av det. Så 250 miljarder dollar. Du tror han har 250 miljarder dollar? Yes, dollars. Vill du låsa in? Du har låst in det. Ja, jag låst in det, kaching. Ja, nu hör jag från kontrollrummet att Ruben har låst in här. Så ska vi över till dressinen istället. Hör vad de har för svar. Okej, ska Nej, men du svarar alltså 250 miljoner dollars. Nej, miljarder. Ja, just det, miljarder menar jag. Och du är helt säker på det? Nej. Nej, men det är det jag svarar. Ja, då har du tyvärr fel. Han har 112 miljarder dollars. Okej. Det var ju alltså... Det var inte så offen då. Jag hade kunnat säga 50-11 triljarder typ. Ja, det var ändå in range typ. Men det var ändå... Ja, det var ju mått... Det var ju bara 100 miljarder dollars ifrån. Det är ju småpengar. Det är ju, ja, du fick pengar. Ja, exakt. Det kan man känna ihop på några år. Ja, men det... Börjar du spara nu i aktier så har du det om 5 år. Ja, men exakt. Ja, men jag ville ju förlora den för jag leder ju ändå med 1-0. Jag äger ju ut dig. Just det, du äger ju ut mig faktiskt. Ja. Vill du ha din nästa fråga, kära kompanjon? Ja, visst. Ja. Det har blivit ganska populärt att företag som inte gör så här, ja, YouTube gör sin rewind och så alla andra gör typ review. Spotify gör rapt och sånt. Ja. Och Google också gjort en sån. Ja. Och då har de kommit ut med de mest googlade fraserna i år. Ja. Okej, och vad var den mest googlade frasen i år? Och du ska få 4 alternativ. Okej, tur. Annars hade jag haft det helt fel. Ja. World Cup, Avicii, oh. Stephen Hawking eller Black Panther. Åh, oh. Keep in mind,
Keep in mind att Stephen Hawking dog i år också. Och Avicii då såklart. Ja, det vet jag. Det känns som att typ World Cup, det är såhär, alla som gillar fotboll kan ha googlat på det. Alla som ville se att fotbolls. Men det kan ju också ha varit andra grejer. Ja, men typ resultat och sånt man ville se typ. Ja, men jag tänker det finns ju andra World Cups liksom. Aha, ja, det är sant. Så det kan ju vara fler än bara de som gillar fotboll. Aha. Stephen Hawking, ja, det känns som det är många som var. Det känns att det är många som inte visste vem han var. Och så var det någon som sa det och så bara var de tvungna att gå hem och googla vem det var. Det känns som att det var sorgligt många som inte visste vem han var faktiskt. Ja. Det är, ja. Men han var en fin person. Jag måste ju ändå säga World Cup alltså, för att, fast bara World Cup. Det är ju inte World liksom. Är det någon som söker på bara World Cup? Alltså, jag tar World Cup. Catchingar du det? Ja, kurs. Kurs. Ja. Då ska vi köra en liten drumroll. Kom igen, Ruben. World Cup är rätt. Ja, wow! jag är så duktig på detta spelet. Jag tänkte. Du är så jävla duktig. Utanför boxen. De flesta hade ju svarat ostron eller något. Och jag bara tänkte utanför boxen. Ja, och du tänkte bara. Nej, de flesta hade tänkt utanför boxen och tagit något svarsalternativ som jag inte hade. Ja. Och du tog ett som jag faktiskt hade. Ja, det var ju smart gjort av mig. Det var fruktansvärt smart. Då står det alltså 1-1 nu, Ruben. Ja, 1-1 alltså. Men jag har 1-1 ju faktiskt franska. Svarat på en mer fråga än du. Betyder det att du är ett mer sämre än mig? Ja. Det betyder att du faktiskt har chansen att ta ledningen igen. Ja. Och Ruben, som du vet så bor vi ju i Sverige. Ja. Och i år har det varit väldigt mycket snack om såna här e-valutor. Kanske du har varit med om. Bitcoin? Mm. Till exempel. Till exempel. Och det är den mest populäraste, den största av allihop. Ja, cryptocurrency alltså. Och då vill jag veta, just idag, exakt just nu, hur mycket är en bitcoin värd? Åh jävlar. I dollars. I dollars. Vill du ha alternativ eller vill du ha... Ska jag komma på några alternativ? Eller tror du kan utan alternativ? Nej, kör alternativ. Hitta på freestyle några alternativ. Okej. Okay. Ja. Är du redo? Yes, I'm ready. $2,900. Dollars, okej. Okay. Vänta, jag skulle bara lägga mig lite godare. $3,900. Ja. Eller $4,900. Okej. Okay. Då tror jag vet svaret. Okej. Okay. För jag vet att när den var som så här, när det var som mest hypat och sånt innan. Mm. Så var det, jag kommer ihåg när alla snackade om det kunde, så kommer jag ihåg när de bara, shit, det gick upp över 20 000 kronor, fan vad fett liksom. Ja. Och så var det någon gång som det typ var typ 35 eller något sånt. Men sen så har det droppat en del sedan dess. Jag vet dock inte hur mycket det har gått upp. Så, här, så min första tanke är ju $2,900. Men det skulle kunna vara $3,900 också. Jag tror verkligen inte det är $4,900. Nej, okej. Okay. Ja, men jag säger $2,900. Catching. Du har catchingat in det. Jag har catchingat in det. Har Ruben tagit ledningen? Eller har han fel? Detta är nästa avsnitt av Kosiga podden. Bam, bam, bam. Nästa fråga. Ruben har alltså fel, tyvärr. Fan! Det är 3900. Eller 3872 om man ska vara helt exakt. Nej, men vad fan, du hade inte så rätt svarsalt. Vad fan? Alltså, det har varit ganska mycket över 40 000 eller vad fan det var det så. Jaha, okej. Okay. Det var på, alltså, när det peakade. När fan det peakade. Var det inte typ 55 när det peakade typ?
Alltså här, vänta, jag kan inte, oh fan, jag kan inte ens landa på piken. Alltså men piken är typ så här 15 000 dollar. Åh jävlar. Det var mycket mer än jag trodde. Över 15 000. Fan vad sjukt. Så då var de jävligt värda. Och från början var de så här värda typ 20 spänn. Eller typ så här 1000 spänn. Alltså tänk att bara göra. Bara, okej, nu har jag cryptocurrency. Jag har 10 sådana här. Mm. Alltså det var ju typ så det startade. Okej, du kan få den här för 20 kronor. Så kanske den blir mer värd sen, jag lovar. Det är ganska sjuk grej. Ja. Är det? Ja. Ja. Vi kan göra gosiga dollars, kan vi göra. Ja. Men du har ju din egen. Du har ju redan din egen nu. Ja, just det. Ruby coins. Ruby coins. Hur fan kom vi på det ens? Jag vet inte, det var i skolan ändå, tror jag. Ruby coins. Det var vad vi kanske snackade om, bitcoins, och så blev det Ruby coins också. Ja, Ruby coins är de bästa coins. Ja, de är ju OP. De är ju värda 5-11 miljarder bitcoins. Mm. Okej. Okay. Exakt alltså. Ja, 1-1. Tre lika, frågor alltså. Har vi svarat på var, och vi har en poäng var. Ja, ja. Nu går det bra. Okej. Okay. Jag tror du kommer ha fel på den också, Fille. Okej, okay. Fuck. Eller jag menar, på jag... attans. Okej, okay. Okay. Fille, vi bor i Sverige, eller hur? Ja. Och det finns på Google Maps, eller hur? Ja, det finns där, ja. Och i ordet Google Maps så finns det ordet Google också, eller hur? Ja. Ja. Oh, okay. Och då är det min fråga. Alltså den är kopplad till den förra också. Av de 10 mest googlade fraserna i år. Aha, okay. Hur många utav dem var döda kändisar? Av de 10? Ja, av de 10 mest googlade fraserna i år. Hur många av dem var döda kändisar? Får jag alternativ eller ska jag bara gissa? Nej, jag kör. Okej, men jag kan... Okej. Nej, men okej, nej, jag ger dig alternativ, för du kommer ha helt tävligt fel annars. Okej. Okay. Eller du kan först köra så här en gång. Att köra först en gång. Ja. Och sen så faller du för att från början får du 2. Och sen som alternativ faller du då får du 1. Oh, okej. Okay. Mm. Då gissar jag på 4. Nej, det är fel. Fuck. Okej, okay, då säger jag alternativ. Mm. 3... 5, 7, 9. Då tar jag 7 då. Och det är rätt! Woo! Yes! Alltså det är ju så snyggt gjort då. Men, så, rätt på första fan, jag glömde kolla ifall du kachinga dock. Jag kachingade. Jag gjorde det. Ja, det var du lovade det alltså. Alltså men jag drog i spaken men ljudet funkar inte riktigt för mig. Jaha. Så det lät inte men, ja, men jag drog, jag lovar. Du lovar, okej. Okay. Ja, ja, vad bra. Då leder ju det filmen 2-1. Ja. Fantastiskt. Ska eller du inte för komma mig ikapp, då, men du eller fan. Ska du inte komma ikapp? Jag hade tänkt komma ikapp. Okej, okay, då får du ha rätt på den här frågan då. Ja, det får jag väl ha då. Ja. Och ja. Som du vet så bor vi i Sverige. Ja. Och en av de, eller inte den största, inte en av de största sporterna kanske, men en som Sverige gillar väldigt mycket är längdskidor. Ja. Det vet du. Ja. Som jag också gillar. Ja. Och du hatar det såklart, det vet ju alla. Alltså jag suger på det. Jag tycker det är mysigt att vänta på runda, men jag är så fruktansvärt dålig. Okej, fortsätt. Ja. Och det har också varit OS i år. Ja. Och det har alltså varit då längdskidor med i OS. Ja, det har det. Då finns det en tävling som heter skiathlon. Vet du vad det är för någonting? Ja, det finns det. Nej. Nej. Du vet inte. Då vill du kanske att jag ska förklara vad det är för någonting. Ja, det vore snällt om du förklarar. Ja, då är det ju herrarnas skiathlon då. Ja. Då åker de först 15 kilometer klassiskt. Mhm. Och sen 15. Vad är sen, det då? Där de åker i spår, du vet. Aha, ja. Ja. Och sen byter de skidor. Fort som fan. Och sen kör de 15 kilometer skate. Är det utan spår bara? Ja, utan spår. Du vet med när de ju drar som skridskor med skidor. Jaha, okej, ja. Vem var det som vann OS-skiathlonet 2018? Har jag svarsalternativ? Du har svarsalternativ. Ja, vad snällt.
Okej, okay. Är du redo? Annars hade jag bara sagt snortung med en gång, bara chansat. Det är det typ enda jag vet. Men ja. Var det Marcus Hellner, Simen Hegsta Kryger, Dario Colonia, Petter Northug eller Martin Jonserud Sundby? Oj, de enda jag vet är Hellner och Snortug. Okej. Snortug har väl, han ska väl gå i pension med? Mm, det ska han. Ja, det visste jag. Kan jag inte få bonuspoäng för det? Nej. Nej. Jag kan ringa kontrollrummet. Okej, okay, gör det. Nej. Nej, okej, okay, fan. Nej, jag kan inte ringa någon, jag vet. Du kan inte det. Ja, du kan inte ringa då. Jag kan fråga mamma. Hon sa att jag inte fick. Ja. Mamma, kan du få pluspoäng? Vänta. Skit i. Jag säger Hellner. Okej. Okay. Ja, och jag catchingar det. Du catchingar det? Yes, jag catchingar det. Bom, bom. Det är säkert fel, det är säkert någon ryss typ. Har Ruben kommit ikapp? Bom bom. Eller leder Filip? Bom bom. Bom bom. Bom bom. Okej. Ja, Ruben har fel. Nej! Det var Simen Hegsta Kryger. Simen Hegsta Kryger, var är han ifrån då? Norge. Oj, vilket avancerat namn. Ja. Ja, det har jag kommit på helt dig. Själv. Grattis till dig, Simon Hegsta Kryger. Tack. Då leder ju du nu, Filip. Nu leder jag. Med två frågor kvar. Det är ju inte snällt alls. Eller tre frågor kvar. Nej, tre frågor kvar. Eller? Tack. Eller jag menar, ja. Nice. Ja, Filip. Mm. Vi bor i Sverige, eller hur? Ja. Felix Kjellberg är från Sverige, eller hur? Ja. Han är, alltså PewDiePie då alltså. Ja. Och han jobbar ju med YouTube, eller hur? Ja. Och varje år då så har ju YouTube en rewind, en återblick på året, eller hur? Ja. Och detta årets rewind blev den mest dislikade någonsin. Ja. Alltså mest dislikade videon någonsin. Ja. Och då undrar jag hur många dislikes har YouTube Rewind. Jag ger inga svarsalternativ, för det känns som att du kan ha lite koll på detta. Hur nära måste jag vara? 1 miljon off. Okej. Detta är från när jag kollade i morse också. Ja. Jag tror inte det ändrar så mycket. Då gissar jag på 14,5 miljon. Is that your final answer? Kaching. Ja. Kaching. Bam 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 bam. And the correct answer is 14 miljoner. Du får ett poäng, Fille. Oof. I are so good. Yes, you are very good. Thank you. Or maybe my frogs are to let you know. Yes. Yes, of course. Fuck, you're leading 3-1 now. It's not good. It's very nice. No, it's not very nice. Ja. No. Nu, fan, det är inte bra. Nu ska jag säga så här. Har jag ens vunnit någon quiz förresten? Va? Ja, det gör vi. Vad tänkte du? Vad sa du? Nej, jag frågar bara. Har jag ens vunnit någon quiz? Jag vet inte. Jag tror fan inte det. Du vann första quizen. Gjorde det? Min FFFFF. Ja, just det. Ja, det är sant. Jag har fortfarande inte fått mitt pris för RRRR. Ja, just det. Jävlar. Det måste jag fixa. Jag vill ha det på livestreamen. Åh, oh, shit. Vi har inte ens bestämt att vi ska livestreama heller. Det sa jag. Det lovade jag lyssnade att det skulle jag säga i detta avsnittet. Ja. Men det var lugn. Det var lugn. Fake news. Det var fake news. Ja, skit i det. Får ställa din fråga. Vi bor i Sverige och du vet att vi har svenska pengar och sånt. Och därför så tänkte jag att en tillbakablick är rolig. Och då råkar jag ta en fråga från 2017, men det spelar ingen roll. Och inte det. Jaha, okej. Okay. För då, 2017, då såldes världens dyraste tavla, Ruben. Tavla? Ja, tavla. Ja, tavla. Picasso tror jag det var, Ruben.
Ruben Teptorp. Aha, okej, Picasso. Ja. Du vet vem Picasso är? Ja, det är min lillebror. Just det. Nej, det var fan inte Picasso. Nej, jag menar... Det var Da Vinci. Ja, men det är min farfars far. Ja, just det. Jag har alltså autograf. Ja, ah, nice. Och då är frågan, hur många svenska dollars såldes denna tavlan för? Hur många svenska dollars? Ja. Ska jag svara i kronor eller dollars då? Ja, kronor alltså. I kronor, okej. Okay. Och du har alternativ, Ruben. Oh, ja men vad sant. 1,5 miljarder svenska dollars. Ah, okej. Okay. 2,9 miljarder svenska dollars. Eller 3,8 miljarder svenska dollars. Jävlar. Det är fan fick pengar alltså. Nej men det är jävligt pengar. Tavlan målades under tidigt 1500-tal, Ruben. 1,5, 2,9 eller 3,9. Eller vad var det? 1,5, 2,9 eller 3,8. Då säger svenska dollars. Då säger jag 3,8 svenska miljarder dollars. Ja, 3,8 svenska miljarder dollars. Låser du in det? Ja, kaching. Hur rik måste man vara för att köpa en sån här tavla? Jo, väldigt rik. Väldigt jävligt rik. Och Ruben visste exakt hur rik man behövde vara. 3,8 miljarder dollar. Ja! Oh, och han ja, är så duktig. Fan vad jag är bra. Men det var ju för att det var jag som köpte. Det var ju min farfars far som köpte den. Ja, jag tror det var han som hade målat den. Ja, men han köpte den. Ah, först sållade den, sen ångrade han sig. Ja, han ville ha tillbaka den. Han ville ha till alla. Ja, men han glömde att ha... Han hade ingen ångersrätt också, så han fick köpa den. Ja, se. Det var lite synd. Så nu har vi en massa familjeskulder, men ja. Shit happens. Ja, det är sånt. Han får måla någon ny tavla. Sånt har man ju råkat göra många gånger liksom. Ja, men det, sälja sin tavla alltså. Och sen bara fan, jag vill ju ha min tavla. Ja, exakt, det är ju everyday life. Så måste man köpa tillbaka den för 3,8 miljarder dollars. Svenska dollars. Miljarder. Då är det ju 3-2. Ja. Då kommer jag ju kanske lite med två frågor kvar då. Då får du ha fel på de här två, så har jag rätt på de två. Okej, okay, snyggt jobbat. Ja, då kör vi på det. Mm. Ja. Vi bor ju i Sverige, eller hur? Ja. Och i Sverige så bor ju du och jag, eller hur? Och vi två håller på med en podd, eller hur? Ja. Och den började vi med i år. Ja, och då undrar jag, Filip Kullenberg. Ja. Vilket datum släppte vi vårt första avsnitt? Och då ska du få lite alternativ här. Oh, fuck. Okay. Är det 7, 10, 13 eller 16 oktober? 7, 10, 13 eller 16. Ja. Okej, vänta. Får jag tänka lite? Ja, du får tänka lite, men du får inte fuska. Nej. Aha, jag... ska du räkna bakåt? Får jag fuska i huvudet, va? Ja, fan, jag trodde inte du skulle... Ja, men det finns ändå... Ja, men jag kommer ändå inte tänka. Alltså, så bra jag är inte på att tänka det. så mycket kan jag inte tänka. Det är... Vänta. Okej, nu tar vi det lugnt. Chilla nu. Nu tar vi det väldigt lugnt. Ska jag underhålla publiken medan du fuskar lite? Typ. Ja. Säg alternativen igen. 7, 10, 13 eller 16 oktober. Då tar jag 7, tar jag. 7 oktober? Ja. Är det ditt final answer? Kaching, ja. Kaching? Ja. Bam, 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 bam. And it's correct. He now has 4 points. You're very good. Var det rätt? Ja, det var rätt. I'm so smart. I are it. Yes. Yes, you are it. Fuskade du i huvudet eller vad chansade du? Jag tänkte så här. Det här är vår 13:e podd, typ. Ja. Och då var det massa dagar sedan vi gjorde den där grejen. Och så räknar jag ut, nu minns jag inte vad jag räknar. Alltså 13 gånger 7 då. För att ta reda på hur länge sedan första var. Jaha, okej. Ja, och sen tänkte jag, ja då var det typ 7 något.
säkert. Du, då var det en massa dagar. Då tänkte jag, det var ju, jag tänkte så här, det var ju 60 dagar, 2 månader. Och sen plus, ja, vad fan det var, 20, lite över 20 typ. Och kvar. Ja. Och då blev det typ 7 säkert. Ja. Så chansade jag lite också kan man säga. Ja, det var lite skills helt enkelt. Ja. Ja. Ruben, nu är min min sista fråga här typ. Va? Fast den är 2 frågor. Aha, Fast det är typ samma fråga, så jag har lagt in dem i samma fråga. Ja, okej. Okay. Som du vet så bor vi i Sverige. Ja. Och denna sommar har varit riktigt varm, eller hur? Ja. Och den har också varit väldigt varm, eller hur? Ja. Ja. Så då vill jag veta, vilken är den högst uppmätta temperaturen i Sverige denna sommar? Ja, helvete. Och? Får jag vara... Ja, och? Vilken är den lägsta uppmätta temperaturen? I denna sommar eller i år? Denna sommar. Oj. Oj, oj, oj. Hur långt ifrån får jag vara? Vi kör 2 grader. Åh, herrejävlar. Okej, jag börjar med högsta. Mm. Det var jävligt varmt ett tag. Tänk på att det var... alla sådana är ju i skuggan. Alla mätningar. Ja. Så det är inte i solen. Ja. Nej, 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 men det är ändå varmt. Alltså, jo, men jag tänker annars kan det vara så här typ 50 grader eller något. Jo, jo, jo. Men jag tänker, alltså det enda jag har att gå på... voice crack. Det enda jag har att gå på, det är typ så här... Vad Snapchat har sagt. Okay. Och jag vet att det var över 30 ganska mycket nere hos oss i Skåne. Mm. Men så tänker jag... Jag tror det var... Jag kommer inte ihåg, men jag tror det var i Mariestad, tror jag. Jaha, okej. Okay. Jag tänkte precis kolla det. Jag tänkte precis det, bara finns det mycket ställen som är varmare än Skåne liksom? Tror jag. Okej, okay, jag vet att jag för mig fick typ 32 någon gång här. I Skåne ska vara eller i Skåne? Ja, i Skåne. I Skåne. Ja. Så då kanske det var 30 Ah, vad jobbigt. Fitta. 36 säger jag. Nej, 35,5 säger jag. Nej, fitta, jag säger 36. Jag säger 36. Du säger 36. Ja, jag catchingar det. Är du säker? Oj, fuck, det kanske är fel. Nej, jag säger... Ja, det var ju, fan, det var ju Mariestad som var den varmaste. Var ligger det? Alltså... Det ligger i Västra Götaland. Ja, jo. Det ligger i mitten, typ. Alltså, så här, vid, okay, vid Vänern, typ. Men du svarar 36... Catchinga in? Catchinga du in 36? Jag har ändå redan catchingat in det. Jag kan inte ändra mig. Jag catchingade in det. Det varmaste... uppmätta temperaturen var 30 4,7, så du har rätt. Ja då. Oj, ja då. Jag tänkte att det var typ så här att det var typ 34 35, men jag kände att jag hade lite space neråt och jag visste att det hade varit typ 32 33 någonting nere i Skåne, så det kunde inte vara, så jag flyttade upp till lite liksom. Ja. Ja, och då det var nice. Nästa fråga. Hur var det kallaste då? Det här är ju mycket svårare. Mm. För på kvällen kan det, eller på natten kan det bli hur fan kallt som helst alltså. Det var i Latnivara hette stället. När var, okej, får jag veta vilket datum det var? Alltså när räknar man som sommar? 5 juni var det. 5 juni i Latnivara, ja, i fjällen. Latnivara den 5 juni. Det måste ju varit typ så här fucking 1 eller 2 på natten liksom. Alltså typ 7-8 grader och sånt liksom. Den här är svårare, men, så du kan få, ifall du är inom 3,5 grad. Okej, okay, ja men det var snällt. Det var snällt. Nu är jag nej, jag är inte alls lika med det förresten. Jag är 1 ifrån. Ja.
Fan. Jag tänker att det kanske var, alltså för när vi var ute sent på kvällen, då blev det typ så här. Alltså det blev inte så kallt, det blev typ 20 grader liksom. Det var fan varmt fortfarande. Ja. Men det var ändå tidigt på sommaren. Var det så varje natt då? Nej, det var det såklart inte. Det måste ju varit kallare. Alltså någon gång gick det ner till typ så här, vet fan, 13 typ eller något sånt. Det var kallt någon gång. Så det kallaste i Tjockimokki-möjle, eller vad det hette. Vad fan hette det? Latnivaara. Latnivaara. Ja. Det var ju så mycket som 5,8 grader, catching. 5,8 grader. Ja, catching. Du är helt säker. Nej, jag är inte alls säker. Okej, fuck. Man ska aldrig hända det här, säger jag. Jo, nej, 5,8 grader säger jag. Nej, jag säger 7, nej, jag säger 5,8 grader, helvete. 5,8. Ja. Catching. Okej. Okay. Han har catchingat in det. Kära lyssnare. Kolla med kontrollrummet. Ifall han catchingar in det. Ja, nu ska vi kolla med kontrollrummet vad det rätta svaret var. Mm. Och här säger de att det var 6,8 minusgrader. Tyvärr har du fel. Va? Skojar du? Nej! Jag trodde jag hade rätt. Helvete. Hur kan det vara så kallt? Hur? Det var uppe på några berg eller någonting. Ja men. Hä? Mitt i natten på något jävla berg. Jävla miss i natten i Latni Vatni Fatti. Fuck ja. You Latni Vatni. Latni Vatni. Om vi har några fans i Latni Vatni så klicka av nu för jag vill inte höra av er. Fuck you. du har ändå en fråga kvar. Ja. Jävla skit alltså. Nej, då har jag ändå även ett grattis. Men jag har en fråga till ändå. Nu ska vi se ifall jag vinner med 1 eller 2 poäng. Oj, oj, oj. Okej, Fille, vi bor i Sverige, eller hur? Ja. Just det. Och det finns ju en humorgrupp som heter Random Making Movies i Sverige, eller hur? Ja, det finns det. Och för några år sedan så gjorde de ett Justin Bieber-prank, eller hur? Ja, just det. Ja. Och för några månader sedan, i somras, ja, så förlovade sig Justin Bieber, eller hur? Ja. Och sen blev det konfirmat att han hade gift sig, eller hur? Ja. Och då undrar jag, vad heter Justin Biebers fru? Fuck. Vad heter, alltså vad hon, då, vad hon heter? Ja, alltså förnamnet. Är det inte hon där, hon där? Vill du ha också sångerska? Sånger. Nej, vet du vad, fuck it. Du har redan vunnit så du får inga alternativ. Du... Är det inte hon där Halsey? Nej. Är det inte hon, Selena Gomez? Ja, just det. är det inte hon? Nej, det kanske. Men då Halsey. Ja, det kanske inte är det. Nej, det är det fan svart. Inte. Hon heter Julia. Nej. Jo. Nej. Fan heter hon. Jag vet att jag har sett så här grejer på det här. Ja, det är en annan kändis. Ja. Det är ju ingen random han har gift sig med. Nej, det kan han ju inte göra. Nej. Han får ju tänka lite på framtiden också. Ja. Mm. Fan. Sofia tror jag hon heter. Sofia, catching är det? Ja, catching. Då har alltså du catchingat det. Ja. Och då får vi kolla med kontrollrummet. Ja. Och då säger kontrollrummet så mycket som att det är jävligt fel, Filip. Fan också. Och att hon heter... Halsey var nära. Hon heter Hailey heter hon. Ja, just det. Det kanske var därför jag... Ja, fuck. Mm. Det kanske Halsey var därför jag har tänkte på... Halsey. Ja, Halsey har ju hållit på med G-Eazy. Ja. Men, alltså, hon har ju också varit i massa drama i det här året. Ja.
Fan, Halsey var inte så långt ifrån då. Då var den ändå på rätt spår. Ja, och sen svarade jag Sofia. Det kanske var Gertrud, tror jag. Är det Gertrud? Var det inte Agneta? Hon hette. Ja, men grattis Filip, du vann. Hur känns det att vara så pass duktig att du kan allt om 2018? Jag har precis kollat på den där filmen Divergent. Ja. Den var ganska cringe. Men då blir de ju valda in i såna här factions. Jag har ju varit bland de lärda då, för jag är så jävla smart. Eller jag hade varit en divergent, för jag kan ju allt. Så. Ja, det är fan sant. Ja. Och, jag hade varit bland de dumma. Du hade så jävla dum. Det hade varit det hade inte kommit i någon sån. Det hade blivit sån där outcast eller fan heter det, factionless. Ja. Aha, ja, factionless heter det. Ja. Fast jag hade blivit dödad då, för att jag är en divergent. Ja. Det är ju... så, men det hade ju också varit för att jag är fashionless. Nej. Ingen bryr sig om dem. Jo, de där snäll, eller om de, vad fan heter. Ja, exakt alltså. Skit i, jag hade blivit dödad, Ruben hade överlevt, fast han hade varit uteliggare. Ja, så. Ja, vad härligt. Härligt, snyggt. Detta hör till podden alltså. Ja, det hör det. Ja. Nästa gång vi spelar in Filip, då är det ett nytt år. Just det. Och då är jag hemma igen. Just det, ifall ni har antagligen hört det, men jag låter lite annorlunda den här podden. Det var för att jag glömde min mikrofon. Så jag spelar in på min telefonsmick och hoppas att det duger. Ja. Så det. Men sen nästa vecka så kommer både jag och Fille vara på min mick. Så då kommer ljudet vara, åh, mysigt det kommer vara då. Det är första gången jag spelar in i mitt rum. Hemma. Ja, hur känns det? I Göteborg. Känns bra. How does it känns? Okej, very good. Jag är så professionell nu, ja. Så jag kan spela in vad som helst. Liksom. Ja, du vill spela ingen roll. Det är så multinationellt. Ändå att du tog med dig din mic. Jag trodde bara vi skulle köpa min mic hemma hos dig. Liksom. Jag tänkte inte ens på att jag skulle åka iväg. Ja, men jag tänkte faktiskt på det. Jag tänkte, ni brukar åka till event så lite då. Ja, det var fan smart. Men jag glömde min mic, så jag var inte så jävla smart. Ja, just det. Nej, så när vi kommer ha varit hos Dexter och haft kul. Och sen så kommer vi spela in en podd. Ja. Och det kommer vara kul. Ja. Ja. Vill du säga något mer? Följ oss på Instagram. MySpace. Och just det, följ mig på bilddagboken. Ja. Jag har en Pinterest. Där jag gör DIYs. Där kan du följa mig. Taptorp heter jag. Följ mig på ask.fm. Ja, och följ mig på TikTok. Där heter vi Gosiga podden. Gör vi det? Ja, det har jag har gjort en sån. Jag har gjort en sådan apparat. Ja. Ja. Men ja, tack och hej. Och gott nytt år. Och ja, Ruben, dricker jävla. Vill du veta en sak? Ja, vadå? Hej. Ja, dricker fulla på nyår och ha det trevligt. Nej, inte om ni är nej. Bara om ni är gamla. Ja, såklart. Gott nytt år. Vi kan inte. Ja, gott nytt. Ah, får vi det sen.